Välkomna då till Tullinge flygfält. Det var här folk brukade gasa och öva på högfarten. Men som ni kan se så har de, alltså jag vågar inte åka runt för det känns som att däcket kommer gå sönder. Men jag vet inte om de kan se, vi testar. Ja, däcket kommer gå sönder, det känns som att jag kommer få punktering. Men de stängde ner Tullinge flygfält eftersom folk som bor här till vänster klagade stor del. Folk kom hit och brummade sönder, lät alldeles för mycket. Alltså det här känns inte, vet ni vad? Vi gör så här. Vi går. Neutral. Jag vet inte, de har ju stängt ner körprovet för Tullinge. Du kan inte längre köra upp här. Du kan köra upp i Västerhaninge. Här ska de då tydligen bygga bostäder. Någonting. Om inte jag missar mig, kommentera gärna. Men här har de då. Det ser dock längre fram ut som att det ändå är. Man kan köra på den marken. Men som ni kan se här så har de. Det ligger massa grus. Stenar. Så du kan inte köra på den här sträckan längre. Men ända fram där borta ser det ändå ganska klint ut. Om inte jag misstår mig. Jag ska fan testa att åka runt. Se ifall det går. Jag tror inte det. Så det finns inte. I Stockholm så finns det inte så många bra krypkörnings. Alltså övningskörning för manöverbanan och så vidare. Platser. Farsta trafikskola har sin vid Västerhaninge. MC Stockholm har sin lilla bana i Farsta som också kommer tydligen stängas ner. För de ska bygga bostäder där. Sen har du vid Älvsjö. Får kontakta någon politiker eller något och bara fixa lite mark. Så där vi kan, där folk, privatpersoner kan hyra. Någon viss timme eller två betalar typ en liten kostnad för banan. Där konerna är uppställda och sen på vintertid. Så kan man ha parkering eller något. Så det var det. Ska vi se om man kan åka förbi här då. För det var en liten kulle man kunde köra över. De har ju en bom här. Bommen är kvar. Man kan inte köra runt. Ja, det är en liten kulle där. Ja. Ja, det var ju enkelt. Ser ni molnen här framme? Hur mörka de är. Vi satt just nu precis i Rosenhill Café och tog en fika för att det var alldeles för mycket regn helt enkelt. Ska vi se här om man kan köra ut här på den här banan. Nej, de har lagt grus här också och de har förstört vägen här också. Fy fan vad tråkigt. Ja, de har till och med lagt stängsel. God damn. Eller där borta då. Alltså det är så jävla sorgligt. Så jävla tråkigt. Men. Fattar ni? Här körde jag upp så många gånger. Så många personer som har varit nervösa här. Så många personer som har fått goda nyheter, dåliga nyheter här. Ja, många tårar har fällts. Jag kan typ känna lukten av depression. Så den delen är helt avspärrad och drasig. Vi kollar vad som finns här längre fram då. Ja, det ser man kan se banan från lågfarten. Shit, vad mycket man övade här alltså. Och nu? Nu är det bara en ödesmark. Kommer jag runt här? Kommer man in där? Vi testar. Här är ju dock en jävla lång bra bit ifrån folk som bor. Så ingen lär ju höra om du är här och kör. Du lär ju inte störa någon. Ja, man kan ju köra. Nej, här har de också lagt massa grus. Alltså fy fan. Fan vad tråkigt. Den här ytan, alltså massa död ytan man kunde, alltså ja. Ja, det var ju synd. Det var ju riktigt synd. Är det en liten raksträcka där man kan ha inbromsning kanske ens? Alltså, vad fan. Ja, där har vi ju toppen, alltså. Nej, det är bara vända, alltså. Ja, så här ser Tullinge flygfält ut då. Fan, vad härligt. Jättebra yta som tyvärr nu är helt värdelös. Trist. Ich. Ja, det var ju tråkigt. Det här... Alltså,
jag fattar, de som bor där vill inte bli störda. Jag förstår den biten, men ända här borta så borde de ändå, alltså borde ändå haft öppet för folk som övningskör på ett eller annat sätt. Alltså. Men det är vad det är. Synd, tråkigt. Ja, det var allt för den här videon i alla fall. Ni som bor i Stockholm eller har tips på ställen man kan övningsköra. Jag får flera frågor gällande det och jag ska veta lite, det här var den bästa stället jag visste. Där de hade konerna uppställda, markeringen och allting. Nu så vet inte jag. Alltså du får typ ställa upp i tomma parkeringsplatser, bra ytor, rak sträcka. LKMS:an är, det är flera, det är skolor som brukar vara där och köra. Jag vet inte om de tar bort konerna på kvällen eller så, men jag tror de gör det.